Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Och där startbilen lämnat fältet. Här kommer nummer 7, Thinking About You, och tar ledningen före nummer 4, Mr. Lee. 4, Mr. Lee fortfarande då i ledning invändigt. 7, Thinking About You på utsidan. Det är 4, Mr. Lee som behåller ledningen mot nummer 7, Thinking About You. Vi har haft galopp för 10, Princess Lamint. Tredje häst nummer 5, Been Dragged Around. Har utvändigt nummer 3, Hercule de Sayan. Sedan är det 9, El Toro Pellini. Därefter 2, Mons Anaconda. Och storfavoriten 11, Mulberry. 500 meter, 12,8. 4, Mr. Lee leder. Här kommer 3, Hercule de Sayan upp på utsidan. 3, rest i 7, Thinking About You. 4, Mr. Lee med nummer 3, Hercule de Sayan på utsidan. Tredje häst nummer 7, Thinking About You. Sedan nummer 5, Been Dragged Around. Som har 9, El Toro Pellini utvändigt där bakom. Nummer 11, Mulberry. 3, Hercule de Sayan har tagit ledning upp till 1000 meter. Efter en 14,0. Vi börjar sista varvet. Då har 2 Mons Anaconda galopperat. Ledare gör in på slutvarvet då. 3 Hercule de Sayan med 9 El Toro Pellini på utsidan. Där bakom 4 Mr. Lee och favoriten 11 Mulberry. Tredje par invändigt för nummer 7 Thinking About You. I andra spår 6 Bounderlys Diamant. Sedan är det nummer 5 Been Dragged Around. 8 Braveheart Oro. Mitt på sista bort till långsidan kommer då angrepp från storfavoriten nummer 11, Mulberry. 11, Mulberry som tar sig upp utvändigt ledande nummer 3, Hercule de Sayan. På gång i spåren också nummer 6, Bounderlys Diamant som följs av nummer 8, Braveheart Oro. Men där framme har nummer 11, Mulberry nu ett grepp på invändige 3, Hercule de Sayan. 11 Mulberry har tagit över här in på upploppet före 3 Hercule de Sayan. Först in på upploppet kommer storfavoriten nummer 11 Mulberry. Några längder före 3 Hercule de Sayan. Nummer 11 Mulberry i klar ledning här knappt 100 meter från mål och på väg mot segern. 11 Mulberry.